Ja, jag heter Johan. Det här är första av några videor där jag tänkte prata om funktioner och samband som en del av matte 1b, framförallt lite grann matte 1a också. Och jag gissar att det här är med matte 1c också, men jag håller sommarskolan matte 1a och 1b, så jag vet inte riktigt hur 1c ser ut just nu. Så, välkommen! Jag tänkte prata om funktioner som sagt, och ett bra sätt att närma sig funktioner är att prata om ekvationer först. Du har säkert redan träffat på ekvationer. Ekvationer är oftast ett sätt man har för att, eller något man har för att räkna ut ett bestämt värde som man inte vet, en variabel som man inte vet. Man brukar kalla dem för obekanta ibland. Ett klassiskt exempel är så här, jag tänker på ett tal, jag delar det med 7 och drar bort 3 och så får jag 10. Vilket tal tänkte jag på? Och något sånt kan man då översätta till en ekvation. Jag tänker på ett tal som jag inte berättar, jag kallar det för x, eller vi kan kalla det för x. Delar det med 7, drar bort 3 och så får jag 10. Om man har koll på sin algebra då, så kan man pilla runt det här uttrycket och sen så kan man räkna ut vad x är för någonting. För att det här ska stämma liksom. Och det finns ett bestämt värde, ett bestämt tal som jag tänker på. Funktioner däremot används inte för, eller de liknar ekvationer, men de används inte för att räkna ut några bestämda värden. Istället så beskriver de samband mellan två variabler eller så. Och här har vi ett exempel som jag tog. Det här är en funktion eller ett samband som beskriver hur högt upp i luften man är efter ett antal sekunder när man har hoppat från tians trampolin, eller vad heter det, från ett hopptorn 10 meter upp i luften ner i vattnet. Och här har vi två variabler. Vi har någonting som heter h här, det är höjden över vattenytan. Och vi har t, det är antalet sekunder som har gått som man hoppat. Och det finns inget bestämt värde på hur högt upp i luften är. För jag är på många olika ställen beroende på vilken tid det är. Eller hur lång tid har gått. Och det beskriver den här funktionen då, eller det här sambandet. Här står det h parentes t. Och det här betyder inte h gånger t som man kanske skulle kunna tro. Utan det här betyder att h är en funktion som där man ska mata in t och så får man ut ett värde på h. Så h är en variabel kan vi kalla det. Det är en funktion eller funktionsvariabel, beroende variabel eller vad vi kallar det. Vi matar in t ett visst tidsvärde, säg att vi matar in 0, för det blir lätt att räkna med. Så kan vi få ut ett värde på. Om vi matar in 0 här så ska h vara lika med 10 minus 9,8 gånger t i kvadrat. T är 0 då. 0 i kvadrat är 0. 9,8 gånger 0 är 0. 10 minus 0 är 0. Så då blir h 10. När tiden är 0 så är jag 10 meter upp i luften alltså. Det är ganska vettigt om jag hoppar från 10 hopptor. Om jag matar in 1. Att t är lika med 1. En sekund efter att jag hoppat så får vi vad då? T kvadrat är 1. 9,8 gånger 1 är 9,8. 10 minus 9,8 det blir 0,2. Så efter en sekund så är jag 0,2 meter upp i luften. 0,2 meter från vattenytan. Och det finns alltså inget bestämt värde på h. Vi kan ha många olika värden. Och vi kan ha många olika värden på t. Men matar vi in ett värde på t så får vi ut ett värde på det sambandet här med, som är själva funktionen. Då. Ska jag säga ett par saker till om funktioner här. Om skrivsätt för funktioner. Jag säger h parentes t. Det kan se lite märkligt ut. Men det är så man brukar skriva funktioner. Och det vanligaste sättet, om du träffar på en allmän funktion så, där, så brukar man alldeles ofta skriva det f parentes x på det här viset. Och sen så ett uttryck här där man skriver någonting i stil i det här. Men då finns x med här då, som någonstans i uttrycket som finns här. Det här brukar man uttala f av x när man skriver på det viset. Kan jag skriva upp här. F av x betyder att f är en funktion av x. Man matar in ett värde på x och så får du ut ett värde på den här funktionen då, på det här f-et. Ofta ser man också det här y av x, y parentes x. Ganska märkligt egentligen man säger på det viset. Y av x. Jag menar, vad betyder det egentligen? Jag gissar att det är en förkortning av funktion av x eller något sånt. Y är en funktion av x.
Rätt så ofta ser man också lite slarvigt skrivbar y lika med någonting, någonting. Och då är det svårt att veta om det här är en funktion egentligen eller om det är en ekvation eller något sånt. Och gränsen mellan funktioner och ekvationer är egentligen lite luddigt. Men så här skriver man, om man vill vara lite noggrann. F, eller vad man nu kallar funktion, det kan vara f eller det kan vara h eller y eller vad du vill. Och sen parentes och det du ska mata in i det här värdet, i det här fallet då x. Så pluttar in x, det kan vara lite vad som helst. Och så kan man räkna ut här borta, beroende på var det står, vad f blir för något. Så det är ett samband mellan de två. Ja, och det är det. Två saker som är viktiga att kunna från den här videon. Det första är att funktioner används för att beskriva samband mellan variabler. Så du matar in någonting, matar in en variabel som du bestämmer själv mer eller mindre. Du säger att jag vill veta hur högt upp man är efter 0 sekunder eller 1 sekund. Och sen kan man räkna ut och få ut ett annat värde här. Höjden, en annan variabel. Det är den ena saken, samband. Och det andra är att man skriver funktioner på det här viset om man ska vara lite noggrann. Funktionens beteckning, funktionens namn och sen parentes, den variabel som du ska mata in till funktionen. Och det kallar man då f av x. Alltså. Det var det. Kul. Hoppas du tyckte den här videon var fantastiskt rolig. För det blir fler sådana. Vi ses i nästa video. Hej då!